Inom Implenia Sveriges projekt använder vi maskiner och fordon för schaktning, borrning, transporter och underhåll. Det är Sveriges största tunnelprojekt och vi har ju Implenia ett antal olika delar av det här projektet. Vi ska bygga 3,6 kilometer motorvägstunnel. Det är enorma volymer berg som ska ut och vi har stora tunga maskiner för att utföra allt det här arbetet. Det är så, allting är uppskalat ordentligt, om man säger så. Alla fordon och maskiner kan ge spill. Spill uppstår ju när vi står och arbetar i tunnelfronten framme på stuff egentligen. Man kommer åt bergväggen med en hydraulslang till exempel. Vanligtvis används konventionella absorbenter för att samla upp spillet. Men under 2019 har Implenia Sverige med gott resultat testat en ny typ av absorbent. Idag använder vi Dissoil som en absorbent som bryter ner oljeläckaget och kvar blir egentligen koldioxid och vatten. Det är aktiva enzymer som finns naturligt i skog och mark som man har kokat ihop och koncentrerat i den här produkten för att bryta ner det. Det är en fantastisk produkt. Att hela tiden söka efter nya och mer hållbara lösningar för vår verksamhet är en del i vårt hållbarhetsarbete som är integrerat i allt vi gör. Vi tar vårt ansvar för att skapa en hållbar framtid tillsammans.